Det här kajaktestet har vi på Aktivt Uteliv Björnegården gjort för att det ska bli enklare för dig att välja rätt kajak. Testpersonerna i filmen är två av våra kajakinstruktörer. Lovisa, 160 cm lång och 70 kilo. Och Per, 187 cm lång och 75 kilo. Nu kör vi! Låt mig presentera VK 540 Expedition. Den här modellen blev rejält uppdaterad till 2022. Och det är den senaste versionen vi använder i testet. Det är en lång och lättdriven långfärdskajak som trots sin bredd är väldigt slank fram till, eftersom den bredaste punkten ligger bakom sittbrunnen. Den långa raka körlinjen gör kajaken väldigt kursstabil. Och även fast den nya modellen har fått en del rocker är det ändå en utpräglad roderkajak. I nya VK 540 har de bytt ut den skålformade sitsen och ersatt den med den bredare varianten från Play-serien som båda testpersonerna sitter bra i. Däremot känner båda två, i synnerhet Lovisa, att kajaken är alldeles för stor invändigt. Hör gärna av dig till oss om du vill veta mer om kajaken och om du vill få hjälp med att hitta en kajak som passar just dig. Vårt friluftscenter och kajakbutik hittar du på ön Björnö i Västerås. Och här kan du provpaddla alla kajaker vi säljer direkt utanför dörren. Välkommen till oss på Aktivt Uteliv Björnegården.